Förra hösten i Göteborg. Det brann i förorten. I bilar, containrar och skolor. Polis och räddningstjänst attackerades. Snart blev det en styrkemätning mellan olika förorter. Friskväderstorget i Biskopsgården till exempel drabbades hårt av anlagda bränder under förra året. 22 gånger brann det här. Och när poliserna utredde de här händelserna så blev de förvånade. Ja, vi förväntade oss den bild som alla förväntade sig, tror jag. Att vi hade att göra med ungdomar som var arga på samhället i stort. Och förbaskade på polis och att vi var i deras område, så att säga, va? Av olika faktorer då. Men vad hittade ni? Vi hittade ju kopplingar till kriminella gäng, vilket överraskade oss. Det var ingenting som vi hade förväntat oss i alla fall. På vilket sätt var de här kriminella gängen inblandade? De var nog inblandade av olika intressen, men företrädesvis tror jag att många ungdomar ville kanske visa upp sig för de kriminella gängen. Alltså man ville visa att man var duglig. Hur märkte ni att de kriminella gängen var med? Det märkte vi ganska fort genom vår spaningsverksamhet då. Vad gjorde de? De styrde och ställde och i företrädesvis ett område då, Biskopsgården. Där man talade om för ungdomar vad de skulle göra och när de skulle göra det. Och hur de skulle attackera polis då. De gav order alltså? Ja, i vissa delar gjorde de.